Mina kära bröder och systrar, läsningen idag säger två saker till oss. Den första är att vi behöver omvändelse. Vi behöver komma tillbaka till Gud. Därför att Herren märker att vi är syndare. Vad Herren sa det till folket i gamla tiden, till det gamla Israel, är precis vad Herren säger till det nya Israel. Och vi är lemmar i det nya Israel, den heliga kyrkan. Herren säger till det gamla Israel, ni måste vända om, ni måste komma tillbaka, ni måste komma till kärleken som ni hade förut, innan ni gick vilse. Denna omvändelse är viktigt för oss kristna, för då och då märker vi att vi har gått vilse. För varje gång vi synder, det betyder att vi har lämnat Herrens ansikte, att vi har lämnat vår faders hus och vi har gått till ett främmande land. Att komma tillbaka till Gud som är nådig och barmhärtig är det som vi behöver göra. Och så ofta som vi synder, så ofta måste vi komma tillbaka. Det var det som David gjorde när han syndade för Gud. Han skrev salmen som vi läste. I responserade salmen, Herre, var mig nådig i din godhet. Få mig väl av hyssop så att jag blir med. Den andra saken som Herren säger till oss är det som väntar alla som går ut för att bära vittnesbördet om Kristus. Vi blir inte populära. Nej. Ibland kan det vara svårt. För vad vi säger till folket är inte något som många vill höra. Folket i vår tid, som folket i gamla tiden, älskar mörkret. Och precis som det är, när någon kommer med ljus, där folket gör dåliga saker. Och stänger alla ljus, släcker alla ljus. Och någon kommer plötsligt med ljus. De skriker, de slår honom. Det är precis vad händer när vi kommer med evangeliets ljus till en värld som är ligger i mörkret. Folk skriker. De säger dåliga saker mot oss. Ibland kan de även anmäla oss till polisen. Ibland kan vi ställas inför rätten. Och det är inte bara någonting som började idag. Det var så hos apostlarna. Vad Jesus sa till apostlarna kom redan i uppfyllelsen. När de började förkunna evangeliet om Jesus. Man kan bara läsa det som står i Apostlagärningarna för att se att Johannes och Petrus fick stark förföljelse. De fick sitta i fängelse. Ja, helige änglen räddade dem, men de fick lida också. Ja, vi läser om helige Stefanus. Han stenades till döds. Ja, vi läser igen om helige Jakob som hastats av Herodes. Och hur Petrus satt i fängelse för att också mångligen hastats också. Vi läser om Paulus och Timotheus. Och Silas, förlåt, Paulus och Silas, hur de fick sitta i fängelse. Ja, Herren räddade dem, men samtidigt de fick lida mycket.
Vi kan bara läsa hur många gånger Paulus visar inför rätten bara därför att han förkunnade evangeliet. Vi kan läsa vad Paulus skrev själv, hur mycket han fick lida i andra Korintierbrevet kapitel 11. Ja, vi kan läsa i kyrkans historia hur mycket kristna i den tiden torterades i Rom. Hur mycket de fick stå på och hur många som dödades på olika sätt. Ja, vi kan tänka på alla martyrerna över hela världen, inklusive martyrerna här i Sverige. De som fick lida mycket och lägga ner sina liv för Jesus Kristus skull. Om dessa gjorde i den tiden, det betyder att även idag, när man förkunnar evangeliet, man får motstånd, man får hat, man får förföljelse. Och förföljelsen kan bli starkare förföljelse, en form av det som leder kristna till martyrdöd. Det var påven Franciscus som sa det, att martyrerna idag är flera än martyrerna i början av kristendomen. Kanske i Sverige märks det inte mycket. Men om man åker till vissa länder, inklusive Nigeria, nästan varje dag, kristna får betala för sin tro. Muslimer i Nigeria dödar dagligen kristna. Ibland i kyrkan som vi firar nästa dag, folk kommer in och dödar kristna. Det har hänt nära Abuja. Det har hänt flera gånger i Benue State. Det har hänt i Western Nigeria. I Ondo State. Det har hänt flera gånger i Plateau State. Det går inte att räkna hur många gånger det har hänt i norra Nigeria. Kristna dör. Däribland en flicka som heter Vivian. Som folk dödade därför att hon ville inte låta dem förstöra hennes jungfrulighet. De dödade henne. Man kan jämföra hennes martyrdöd med Maria Goretti. Det är nästan samma sak. Så de som är martyrer idag är martyrer precis som martyrerna i gamla tiden. Vi ber i denna mässa om två saker. Nummer ett, att vi helhjärtat ska omvända oss och komma tillbaka till Herren. Och han som är nådig och barmhärtig förlåter oss. Nummer två, att Herren ger oss mod. Att när vi går ut, vi tar emot det som kommer. Vi tar emot, det kan vara att folk räknar oss som de som har inte, som är inte populära. Sista året, 2023, hade vi City Evangelisation. Och vi fick förföljelse på grund av förkunnelserna. Inte att vi sade någonting mot någon, bara att vi talade i Jesu namn. Folk tittade inte om det. Men om ni känner mig, så förstår ni att jag tappar inte modet. Jag går vidare och jag ska göra likadant i detta år. Jag ska tala om att Jesus Kristus är frälsare. Att han är världens ljus och världens enda hopp. Och jag bryr mig inte alls om vad händer med en efteråt. Men det är inte bara jag, ni också ska göra likadant. Och det är Herren som ger oss modet att vi kan göra det precis som han har befallt oss. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.